Under tre hela dagar samlades fagottister från hela landet för att spela, inspirera varandra och lära sig mer om sitt avlånga instrument. Professionella, amatörer, unga och gamla förenades i lusten att få musicera tillsammans. Särskilt fokus var på Frossans huvudsolist Sebastian Stevensson som urförde ett verk tillsammans med blåsarsymfonikerna. Och alla fagottister de fick även spela tillsammans. Och det gjorde de inte minst under ledning av Per-Olof Ukkonen. Ja, Susanna Heinebeck heter jag, är fagottlärare och jag och mina ungdomar har haft det underbart här på Fagottfrossan och vi har fått stor inspiration och vi lyssnade på Emily Hultmarks live elektronik där. Vi var och lyssnade på när gymnasie- och högstadieungdomarna från Lilla Akademin var på masterclass med Ole Christian Dahl. Och det var oerhört givande för mina elever. Tunga. Ta. Men så glömde du vad då? Lyfter. Det var superkul för att läraren som är där, han är väldigt erfaren och kul att få träffa folk som dels är bättre än dig men också förklarar hur man kan bli lika bra. Deltagarna fick även tillfälle att möta fagottlegenden Knut Sönstevold som öppenhjärtat berättade om sitt liv som fagottist och pedagog, om spännande människor och musik han mött och inte minst om hur man kan utveckla sitt spel. Om du spelar klassisk musik skulle ha en speciell karaktär och den klassisk musiken är hela tiden på väg till någonting eller på väg ifrån tillbaka till någonting så att säga. Och det ska man ta för ögonen. Lördagskvällen avrundades med bejublad fagottklubb på stallet. Matservering, uppsluppen stämning och öppen scen med många överraskningar där vi fick uppleva allt från Mozart till marsvinstango.
Ett kort föredrag av Anders Mattell om hur man mickar upp en fagott hans också med. Och någon passar även på att fylla år. Så det här är grejen med att lyssna in med ett öra. Där man hör fagottens direktljud, när den möter själva reverbljudet, om man säger, efterklangen. Däremellan har vi en inspelningssituation som är ganska bra. Nu ska vi snart spela en av favoriterna här. Det var Marsvinstangon. På söndag morgonen ägnade vi oss åt fagottisternas favoritsyssla, att putsa rör. Och därefter gav Fredrik Ekdahl exempel på fagottsolon i orkesterlitteraturen och instuderingstips. Få höra massa kloka människor säga massa kloka saker och få inspiration till att öva hemma. Och sen så mina små elever, de tyckte det var bra att Sebastian Stevensson tappade sitt rör när han hade spelat sin konsert, för då kände de igen sig, för det har de också gjort ibland. Så de blev jätteglada. De bara, han tappade sitt rör, så här, precis som jag. Det var bra. Under helgen fanns fagottdoktor Sven Årflott på plats. Han lärde oss hur man bäst tar hand om sin fagott, och han hjälpte även till med smärre reparationer när så behövdes. Men det allra roligaste har varit att träffa allihopa. Ganska många har jag hört namnen på, men aldrig sett ansiktet. Alltså, det har varit fantastiskt roligt. Söndagens stora konsert började redan i foajén med fagottkören och kulminerade på stora scenen i Per-Olof Ukkonens fagottrapsodi med blåsarsymfonikerna och alla fagottister. Ja, detta är en enaste stor fagottfest. Efter detta så vill jag säga att nu kan jag snart allt om fagott. Så må jag säga att det är nästan chockartigt att ha 50 fagottister på scenen i tillägg till alla de stora stjärnorna i fagottvärlden här i Sverige. Så fagottismen lever här i Stockholm. Det har varit helt fantastiskt. Konserten var jättebra. Det var så härligt. Och alla dessa ungdomar. Ja, suveränt. Tack. Nu är en lång helg slut som gick väldigt fort.
Vi har spelat fagott ihop i 3 dagar. Vi har både hört konserter, masterclass, seminarium. Och jag har haft äran och möjlighet att få spela en ny fagottkonsert. Ett uppförande av Andrea Tarodi. Och jag vill tacka Blåsarsymfonikerna och Länsmusiken för det enorma engagemang. Och det stora viljan att göra den här stora festivalen. Lagt ner med energi och resurser i den grad. Det är fantastiskt för vårt instrument fagotten. Efter avslutningskonserten kunde fagottister och publik nöjda och glada dra sig tillbaka med vetskap om att man delat någonting unikt med varandra. Tack och på återseende.